Hej, Elsa här från Elsas bokhylla. Jag vet att i förra videon så lovade jag att jag skulle göra taggen It's Finally Fall Book Tag, och det var planerat, för jag trodde inte att jag hade tid eller ork att göra en bookhaul från bokmässan. Jag var ju där på grund av jobbet och jag hade ett väldigt tajt schema. Jag trodde inte att jag skulle hinna liksom köpa böcker eller ens gå runt och titta, men jag gjorde det. Jag hann titta lite, jag hann köpa böcker. Jag fick med mig 8 stycken böcker hem. Och då tänkte jag, ja, men då får den här Finally Fall Book Tag vänta lite. Vi kör en bookhaul från bokmässan istället. Som sagt, jag hann inte titta jättemycket. Så jag gick in liksom bara lite snabbt och jag visste vilka böcker jag ungefär ville ha. Så jag fick bli lite sådär snabbt. Men 2 böcker som jag visste till 100% att jag ville ha och skulle göra allt för att köpa, de kan jag presentera först. Så. Och det är liksom en serie, eller man ska säga. Jag pratar om... Men gud. Så. Jag pratar om Haruki Murakamis Mordet på kommendören. Första boken och andra boken. Jag ska vara ärlig, jag vet inte så jättemycket vad den här boken handlar om. Jag vet bara att det är Murakami och det är hans senaste och jag vill ha den. Jag är jättestort Murakami-fan, som ni kanske märker. Har jag en liten hög här. Kafka på stranden saknas här, jag håller på att läsa den nu. I alla fall, så jag är väldigt stor fan av honom och såklart vill jag ju ha de här. Det kort som jag förstår är att det handlar om en konstnär vars fru vill skiljas, och han får någon slags identitetskris och ska typ, istället för att måla porträtt, så ska han börja måla landskap och så händer det en massa grejer. Jag hoppas att det här är Murakami när han är som bäst, när han får bry ut sig, och jag verkligen längtar till att få läsa de här böckerna. Båda två, helt, jag är jätteglad att jag har dem i det här formatet också. En annan favorit är Chimamanda Ngozi Adichie. Och hennes böcker har jag läst. Inte allihopa, men jag har läst väldigt många av hennes böcker. Och äger ett par stycken också. Men den här boken har jag inte läst och jag äger den inte. Lila Hibiscus. Och det är väl lite tidigt i hennes författarskap som den här boken kom ut. Jag tänkte, varför inte passa på? Jag vill ju läsa allt från henne ändå, och att ha den hemma kanske ger mig push på att läsa ännu mer av henne. Jag, samma sak här, jag måste vara ärlig, jag vet inte riktigt vad den här handlar om, förutom att det är Adichie som har skrivit den och jag har gillat allt hon har skrivit hittills. Så det är sån här, men jag vet ju att jag gillar författaren, så vad den handlar om, precis som Murakami, vad den handlar om, jag vill läsa. Så därför fick den här också komma med hem. Ni vet, man går till typ Älska Pocket eller Nordströts Pocket, eller står typ så här, välj 4 för 3, och man bara, ja, men jag vill ju ha de här 2, men jag måste ju hitta 2 till. Och då går man runt och tittar. Jag älskar den känslan att jag vet att här får jag välja 4 stycken böcker. Och jag får välja fritt. Och det här var också en som jag har sett lite överallt på Instagram. Jag har hört väldigt bra om den. Både på boken och om författaren. Men jag vet så väldigt lite om den. Och passade på att köpa den. Jag pratar om Idag är allt av Nicola Jun. Jag tror att hon uttalar det så. Men det här handlar väl om Natasha och Daniel kanske är. 2 tonåringar som är väldigt olika varandra. Men av en slump eller av en händelse träffar och skapar någonting tillsammans. Om det är en kärleksrelation eller vänskapsrelation. Jag tror att det är kärleksrelation. Men ändå, det händer någonting mellan dem trots att de är så pass olika. Jag tycker det här verkar vara sån här, jag hoppas att det i alla fall är sån här, som ni vet, som jag gillar, relationsroman. Där karaktärerna driver fram berättelsen. Och den har ju blivit film, så jag tycker att det ska bli ännu roligare att få läsa boken och sen få titta på filmen. Så, spännande. Donna Tartt är ju en författare vars bok jag inte har läst. Men har sett överallt, hört jättemycket om, både bra och dåligt, men jag är jättenyfiken på henne. Och då var det här, välj 4 för 3, pocket, bla bla bla. Och jag tänkte att jag måste välja någon av de här böckerna. Jag måste ha någon Donna Tartt-bok, måste jag. Och det fick bli, efter att jag har frågat er på Instagram också, så fick det bli den här. Steglistan av Donna Tartt.
Jag frågade både er på Instagram och jag frågade personalen vilken av den här eller den hemliga historien jag ska börja med. För gillar jag ju henne, då kommer jag ju förmodligen vilja läsa den hemliga historien också och alla andra hennes böcker. Men jag ville börja någonstans. Och den här har jag faktiskt haft i min TBR, eller önskemållista i alla fall, väldigt länge. Så det fick bli den här. Och den här handlar om Theo Decker, vars mamma dör. Han är väldigt liten pojke. Och det här då, ja, det är ju väldigt dramatiskt. Men på något sätt så ska han hamna i någon slags kriminell undervärld, som jag har förstått det. Men det här är i alla fall, jag hoppas att det här är en djup berättelse där jag får följa med honom i livet och de valen han gör. En slags relationsroman alltså, helt enkelt. Jag ser väldigt fram emot att få läsa den här och jag hoppas att jag gjorde ett bra val att börja med den här och inte någon annan Donna Tartt-bok. Jag vet att jag inte har läst så mycket facklitteratur det här året och jag vet att ni kanske inte känner mig som en person som läser mycket facklitteratur, men jag är faktiskt en person som läser väldigt mycket facklitteratur. Det går såklart i vågor. I år har det inte blivit en enda. En har det blivit, kanske två. Men väldigt få jämförelsevis med hur mycket jag faktiskt brukar läsa facklitteratur. Jag gillar det. Och jag köpte såklart en bok som inte är skönlitterär. En bok som jag har tittat på, som jag funderade på och jag tänkte, nu slår jag till. Jag pratar om Det står ett rum här och väntar på dig. Berättelsen om Raoul Wallenberg av Ingrid Carlberg. Det är en riktig, riktig tjockis som ni ser. Jag måste kolla hur många sidor det är. Jag kollade faktiskt inte ens. Ja, men det är över 700 sidor. Nästan 800. Nu ska vi se. Ja, men epilogen börjar på 693. Så det är en riktig bamse det här. Men jag är väldigt nyfiken på Raoul Wallenberg. Jag är nyfiken på han som person, jag är nyfiken på honom och hans civilkuraget. Vad är det han gjorde egentligen? Och sen så är det en Augustprisvinnare. Jag hoppas på, jag tror att jag hoppas lite på som att få lära, på samma sätt som att jag fick lära känna Ester Blenda, så hoppas jag på att få lära känna Raoul på det sättet. Jag tror att jag ska få göra det. Men som sagt, det är en tjockis, så jag kanske läser andra böcker emellan. Men jag ser verkligen fram emot den här boken. Det här är faktiskt en av de, det här är nog den boken jag ser mest fram emot av alla de här som jag har köpt. Det finns en bok som jag velat läsa hur länge som helst, som jag tycker verkar så charmig. Och inte i den här feel good anda charmig, som är att två personer hittar varandra och sen så blir de kära och lever lyckliga i sina dagar. Det är inte riktigt min grej, utan den här verkar vara ganska häftig feel good. Jag pratar om Erotiskt skrivande för ensamma änkor av Bali Kaur Jaswal. Jaswal? Kaur Jaswal? Jag vet inte hur man uttalar det, I'm sorry. Men den verkar helt faktiskt jätteskärmig och underbar, samtidigt som den också verkar vara djup, som att den har någonting mer den vill berätta än det första man tror. Att, alltså, det, mångbottnad hoppas jag på att den här är, och det tror jag att den är. Jag vet inte jättemycket vad det här handlar om, men den handlar nog om en kvinna vars pappa går bort, som gör att hon måste då ta ett jobb som kreativ skrivare i en förort. Och sen så, de som kommer till den här kursen till henne är änkor, Punjab tror jag de kallas. Osäker. Men det är här kvinnor som har fått leva i skuggorna av sina män, och nu får blomma dem upp i den här kursen. Jag hoppas att det är något sånt där. Jag, som sagt, jag är inte helt säker, förutom att när jag väl när jag hörde om den här förut, så hade jag, så ville jag läsa den väldigt mycket, men har lite glömt bort den. Nu när jag såg att det fanns tänkte jag, nu jäklar, nu får jag hem den, och då betyder det att jag kommer att läsa den. Sista boken jag köpte hade jag faktiskt min sambo i åtanke. Och jag tänkte att han måste också få en bok som han vill läsa eller bli nyfiken på. Och det blev den här, Cold Case, Försvunnen av Tina Frensted. Frensted? Dålig, ja, det där, du vet. Ja. I alla fall, den här är ju ändå
baserad på en verklig händelse som då Tina har gjort en roman kring. Och det här är den första boken i den här serien Cold Case, där hon ska då ta fram gamla fall och försöka lösa dem. Det handlar om kriminalinspektören Tess Hjalmarsson, tror jag hon heter. Hon ska ta sig an ett fall som liknar ett annat fall som hände för flera år sedan, ett försvinnande. Har de någonting, har de koppling? Och då börjar ju det här då hon ska försöka koppla ihop dem eller inte göra det. Men jag tror att den här verkar jättebra, och jag vet att den här har vunnit pris, den var väl pris för, först för bästa debut eller någonting på Crime Award nu i helgen under mässan. Någonting vann den i alla fall, så jag kanske valt rätt för både mig och min sambo. Men den här ser jag verkligen också fram emot, en bok som jag längtade till att få läsa. Här har vi dem, mina 8 böcker som fick följa med. Förra året vet jag att jag köpte 12 stycken böcker, så det blev en liten minskning, 8 blev det. Och jag är väldigt nöjd med dem. Jag vet inte om jag kommer hinna läsa allihopa i år, men jag kommer nog definitivt, några av dem kommer definitivt att bocka av redan i år. Men som sagt, här har ni dem. Det blev de här. Jag önskar att jag hade haft lite mer tid att gå runt och strosa och hitta nya böcker. Men nu fick jag fick gå och ta de böckerna jag visste att jag ville ha. Inget fel i det. Men berätta gärna vad ni tycker. Har jag valt rätt? Har ni läst någon av dem, och vilken ska jag börja med? Jag vet att jag sa att jag är väldigt sugen på Raoul Wallenbergs bok, men den är så tung så jag kommer ju behöva läsa någonting emellan. Men säg gärna till. Och berätta gärna vad ni fick med er hem. Vilka böcker fick ni med er hem från mässan? Annars ge mig en tumme upp och prenumerera gärna på min kanal. Men vi hörs nästa måndag, och glöm inte att kommentera så pratar vi där. Ha det så bra, hejdå!